And he found in talking to people there that different model of business actually changed the nature of relationships within the company. It's no longer a few top managers who know about the markets and the technology and a mass of unskilled laborers. More and more, modern life and work is about integrating many different skills, and that demands cooperation. We also find in health the same message. I mean, one of the most important influences on health in the workplace is sense of control over work. And actually, Swedish researchers have shown that needs to involve greater democracy in the workplace. If you have a group of people having to cooperate, how you develop a sense of control is through more workplace democracy. So it's good for us in economic terms, it's good for us in social terms. And we've largely lost community in the residential neighborhoods where we live. People don't know their neighbors in the way they used to. But where we're most closely involved in each other is at work. It should be at work that instead of just feeling used and exploited, it should be at work where we feel a sense of self-worth, of being valued by others. I think to create a sense of community at work and work become that place where you get that sense of purpose, of self-worth, of social fulfillment. It really ought to be possible to make progress like that. Very good. I'm sorry, all my answers are longer than you Yeah, want. but we can come Much too longer. You just have to cut it up. Har ni varit i? Ja. Får vi se igen då? Det var så fint ljus. Hoppa där! En överklass, en överhet som mer och mer avskiljer sig från resten av samhället, som lever ett helt annat liv, som inte vet hur det ser ut där utanför. Och som själva lever i tron att vi lever i en ny tid. Vi har lämnat den gamla kapitalismen och industrisamhället. Nu så befinner vi oss i det här postindustriella kunskaps- och informationssamhället. För dem ser livet ut så. De kan säga de löpande banden finns inte mer, de har stannat av. I själva verket så drivs de löpande banden idag hårdare än vad de någonsin har gjort. Och löpande banden sträcks ut över större delar av ekonomin. Tjänstesektorn industrialiseras idag efter principer som man hämtar från bilindustrin. Toyota, japanska bilföretag. Så att utvecklingen utanför nedanför detta skikt av de översta, bland de översta, ser helt annorlunda ut än vad de kan föreställa sig. Och ju mer de avskiljer sig från resten av samhället, ju dummare blir de. På samma sätt som överklassen i Frankrike före franska revolutionen. Du vet historien om Marie Antoinette, men varför kan de inte äta kakor? Vare sig den är sann eller inte så speglar de ett förhållande, ett klassförhållande där man har en aristokrati, en överhet som är helt avskild från resten av samhället. Men samtidigt lever på resten av samhället. Men de vet inte hur det egna goda livet, vad det kommer sig av. De föreställer sig att det beror på deras egen kreativitet, deras egen överlägsna kompetens som nu belönas på ett helt annat sätt än tidigare. Deras ledaregenskaper och allt så. För att det tycks vara så. De är inneslutna i de här glaspalatsen. De lever sitt liv i de här glaspalatsen. Så att det är inte konstigt att de inte vet hur det egentligen går till. Men det är egentligen inte problemet.
problemet är inte att de inte vet hur illa det är ställt i resten av samhället, utan problemet är att arbetarklassen inte längre är synlig för sig själv som klass. Som den var i början av 1900-talet. När den trängde fram underifrån och kollektivet blev synligt för sig självt som en möjlighet att förändra samhället. Och det är där vi står idag. Att kollektivet, den kollektiva kraften måste återigen träda fram. En natt har jag en egendomlig dröm. Jag drömmer att jag befinner mig på en rymdbas långt ute i en skog. Liggande i min säng skjuts jag upp och ut i rymden. Som ett rymdskepp ut i Vintergatans hav av stjärnor. Med ombord finns en kapten. Vi passerar månen med sina kratrar, berg och öknar. Ser du den amerikanska flaggan där nere? Säger kaptenen och vänder sig mot mig. Nej, inte riktigt, svarar jag. Men där ser jag fotspåren efter några av astronauterna som vandrat där. Vi närmar oss Mars och jag ser berg och dalar och mynningen av det som en gång varit en mäktig flod. Och där en krater med en islagd sjö. Här fanns en gång liv, säger kaptenen. Alla planeter var befolkade. Här fanns människor, odlingar, städer, torn och tinnar, civilisationer. Folk som idogt arbetade i sitt anletes svett. Men allt är för länge sedan utplånat. Allt ligger öde. Ingen vet varför, säger kaptenen. Vår lilla blå planet är den enda som är kvar. Vi är de sista levande i hela universum. Vi kan bara ana det liv som en gång fanns här. Men godheten då? Säger jag ängsligt. Den är väl ändå inte utplånad. Den har väl överlevt. Godheten, ja. Säger kaptenen efter en liten stund. Den finns väl kvar, hoppas jag. Om än iakttagen av ingen. Det är falsk matematik. Som gör den fattige så fattig och den rike så förbannat rik. 2 2 4 4 4 8. Hon är som 15 badrum och det låns bruken borta. Ska det vara så svårt att fatta att det är falsk matematik. Som gör den fattige så fattig och den rike så förbannat rik. 6 6 6 12. Vad är med putsar naglarna och från Svensson skurar golv. Ska det vara så svårt att fatta att det är falsk matematik. Ja, det är det. Som gör en fattig är så fattig och en rik är så förbannat rik. En sak till. 0 0 0 0. 0 0 0 0 0. Var och en släpper slattarna. Trullar de åt andra håll. Ska det vara så svårt att fatta att det är falsk matematik. Som gör en fattig är så fattig och en rik är så förbannat rik. Yeah!